God morgon. Klockan är typ jättetidigt och jag ska iväg och jobba. Hampus, sluta. Du sover. Nu kör vi. Okej, så nu sitter jag på Splay-kontoret. Jag har inte riktigt berättat vad jag ska göra än. Jag och en massa youtubers ska åka till Örebro över dagen. Vi ska sätta oss i en minibuss och så ska vi ta oss till Örebro. Och där ska vi spela in. Vi ska spela in ett avsnitt av Underhundringen som är en Splay-serie. Ni har säkert sett den någon gång. Så det är vad vi ska göra nu. Jag var först på kontoret här nu, så att det är ingen annan youtuber här än så länge. Så vi ska till Örebro bara över dagen, sen tillbaka till Stockholm på kvällen och så händer det massa kul här också. Så att, underbar dag, hoppas jag och tror jag. Och trött Manfred, men nu kör vi. Jag har redan gjort så idag, herregud. Okej, nu ska vi åka. Jag skulle filma när den öppnade, så kommer Felicia och bara... Jag sitter här. Hoppa in. Vi är framme i Örebro. Vi ska äta frukost nu är väl tanken. Och det är skönt, för vi har suttit i en bil i typ 2 timmar nu och jag är så hungrig. Så att nu ska det bli skönt att få i sig lite mat, tycker jag. You take my love. Yeah. Wow. Man, wow. Muffin, vad saknar jag? En kompis. En kompis? Men det kommer min, min kamera är min kompis. Ha? Okej, så vi har varit ute och filmat i några timmar nu. Jag har inte riktigt vloggat någonting, för vi går ut med andra kameror. Så att ni kommer få se allting som händer i avsnittet som kommer ut sen av den här serien. Vi har redan varit ute i typ 4-5 timmar. Så att jag är otroligt varm, för det är så soligt. Lycka inte till Felicia. Nu är vi jätteklart att vi ska fortsätta filma. Vi ses om en stund. Vi är inne på ett gym och filmar nu. Jättekonstigt, men här är vi i alla fall och filmar. Jag älskar Selena Gomez. Okej, så nu har vi varit ute och filmat i ganska många timmar. Det har varit jättevarmt. Och nu så kom vi ut här från en lägenhet. Vi har varit inne och pratat med folk och skämt ut oss. Och så ser vi det här. Ser ni? Det är regn i luften. Jag känner en droppe precis. Jag känner en droppe. Det kommer regna. Nej! Okej. Nu börjar det regna på riktigt här. Jag känner en jättestor droppe på armen plötsligt. Så kom den ner. Och så ställde jag mig utanför taket. Okej, så att nu började det regna på riktigt här. Och, eller på riktigt, det är väl alltid på riktigt. Och jag vet inte riktigt vad vi gör nu, för vi kan inte springa runt och... Ifall det regnar, det kan man, men det vill vi inte. Kan du skicka en hälsning till Ture, Emma, Hugo och Alice? Ja, det gör jag gärna. Ska vi ta en kort först? En kort? Ture. Alice. Hugo. Och Emma. Ture, Alice, Hugo, Emma. Okej, vi kör. Hej, Ture, Alice. Vänta. Ture, Alice, Hugo, Emma. Hej, Ture, Alice, Hugo, Emma. Hoppas ni mår jättebra, för det gör jag. Puss och kram. Sådär, fint. Ha det bra, hörru. Hej då. Är ni blöta? Ja, jag ser det. Mår ni bra? Ja. Härligt, bra. Ha det bra, hörni. Hej då. Jag fick Oskar ljudet från Oskar på film. Örebro! Nu, ska vi gå mot bilen nu eller ska vi gå och fortsätta? Vi har en halvtimme kvar. Vi har en halvtimme kvar på utmaningen. Jag är den andra! Ja, det är inte hon, det är den andra. Och vi ska i alla fall, vi ska fortsätta med utmaningarna nu fast det regnar. Där går våra motståndare kring och tror att de är någonting eller jag vet inte vad de håller på med riktigt. Men de tror att de är bättre än oss. Vi är nu på väg tillbaka till bilen. De går lite bakom mig, jag går lite snabbare för att det regnar ganska mycket. Vi har räknat ihop alla våra poäng och så nu, men vi vet inte vad de andra lagen här har än. Men vi får reda på det typ när som helst. Så nu spänningen är olidlig och vi får snart veta vem som har vunnit hela skiten. Men jag kanske inte berättar det för er här, tänker jag. Utan det får ni ju se om ni ser. Så ja, jag berättar inte vem som har vunnit. Ni får se det där på Splays kanal, på länk i beskrivningen.
Hej då. Var det så roligt. Tack så mycket. Tack för idag, hörni. Så där, nu ska jag in på Gröna Lund är väl tanken och så ska jag se på lite FO och lite Danny Saucedo och lite sånt skoj. Jag tror att det är ganska mycket folk här just nu. Hampus ska vänta på mig någonstans också. Hej Hampus. Nej men yo yo. Yo yo bitches. Yo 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 bitches. Tja. Varför det inte han håller i hand. Thank you. Okej, få en klara Daniel kämpfade och vi ska bara backa in och träffa honom igen. Okej, bara vet du här. Hon kunde rösta och ropa till dig. Omars största dröm. Jag vet inte. Hej, det var jättebra. Grymt. Okej, nu ska vi dra härifrån tänkte vi. Men vi måste bara hitta Omar igen nu. Hej! Hur mår du? Människa Oma, ser det ju. Oma, hej. Bra konsert. Tack så mycket, men det var inte min konsert då. Nej, okej, okay, men kändes det bra? Bra Danny. Bra Danny. Bra jobbat. Men jag tyckte ni gjorde bra jobb också. Ni gjorde bra jobb också. Och tillsammans också, för att vi körde ju bara. Absolut. Ja. Nej, men det var skitkul. Tack för att ni kom. Wow, så där vloggen är klar. Den här vloggen filmade jag för flera veckor sedan. Därför hade jag typ längre hår och så vidare. Wow, vad var det där? Och nu sitter jag här i en husvagn faktiskt och redigerar det här och inser att jag inte har ett avslut på det. Så jag tänker att jag filmar ett avslut nu. Tack så otroligt mycket. Alltså det är så konstigt ljus här. Tack så mycket för att ni tittar på videon. Ifall ni tyckte det var bra, får gärna trycka på tummen upp så blir jag jätteglad. Och avsnittet till under hundringen som vi filmade den här dagen, det finns i länk ner i beskrivningen för avsnittet är ute nu. Medan vi ändå är igång så vill jag även passa på att säga tack så otroligt mycket till 100 000 prenumeranter på den här kanalen. Jag trodde aldrig att det skulle hända. Jag vill göra något speciellt, men jag vet inte vad. Så ni får gärna skriva kommentarer. Vad tycker ni jag borde göra för att fira 100 000 prenumeranter? Skriv det där nere. Så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting. Puss och kram. Och tack igen. Ni är bäst.